Jag, Maria Montazami och Gunilla ska på roadtrip genom Sverige. Vi startar här, vi har bott på La Grande här och nu ska vi åka genom Sverige och ni ska få följa med oss. Välkomna till min och Marias roadtrip. Jättehärligt. Åh, titta där vid båtarna, de svenska männen. Är du redo? Vad håller du på med? Corona, jag tänker inte bli smittad i det här landet. Okej, ja, men nu kör vi. Okej, är du med?